Noctis gjorde ett superjobb här att rensa myren innan vi kom ut nu. Jag har tankar att de ska liksom komma sträckandes. Han har rest 3 som jag har hört lyfta. Ja, precis. Hur är det? Jag låter som en orre, okej? Många orrar har du skjutit? Nej. Man borde beskatta som var i trän. De var ju här. Ja, ja. De kommer tillbaka. Kanske inte bästa. Det här är inte det bästa. Det är redan kamouflerad och allt. Jag ska ta fram kaffet och så kommer de. Ja, Noctis gjorde alltså ett helt fenomenalt jobb att rensa myren på fåglar på 3 minuter. När vi kom ut så satt det liksom några fåglar som satt och pratade med varandra och spelade. Här reste han någonting nära vägen som han drog över myren. Och sen reste han 2, inte flockar men 2 fåglar i alla fall, i närheten av oss. Nu är det soprent. Det finns inte ett fjäderfä kvar. Vi kom ju ut för sent, som vanligt. Jo, så är det. Jag som har så här. Och det behöver byxor. Jacka. Ja, passar den bäst. Men alltså det var mycket fåglar när vi gick ut. Det var mycket fåglar. Ja. Alltså, det var inga fel på det. Men de hade redan börjat spela när vi kom. Ja. Vi kom ut för sent. Det var väldigt mörkt. Så, Det var väldigt mörkt fortfarande. fast inte tillräckligt mörkt. Nej, kanske inte. Jag tänker om man ska köra den där bulvan, då måste man liksom vara ute och klara den bulvanen. Ja. Ja, det är Då tidigt. måste man gå ut med pannlampa. Ja, absolut. Så pass mörkt. Ja. Det är ingen omöjlighet i och för sig. Det kan vi skaffa. Ljumslet, var stod det? Ja, det stod typ 200 meter. In där borta. Ja.
den. Yes, den nog. Ja, jag tyckte den gick. Ja. Jag tyckte du träffade första. Ja, den nog. Shit vad häftigt. Jag trodde verkligen att vi skulle se någonting. Luckis! Han kommer. Ja. Ser du den inte? Nej, vänta. Kom igen. Men du träffade första, det såg man. Den tecknade mycket på första skottet. Ja, men sen var det nästan för nära. Ja. Ja. Men vi går hitåt då. Positivt att någonting som Men det kan ha varit Luckis som reste dem. Ja. För han var ju där borta. Nu hade vi inte koll på vad de andra gjorde. De kanske fortfarande har landat de också. Jo, men vi måste leta reda på den vi kvar. Ja. Det kommer ligga så här nu. Ja. Död med vingarna ute liksom. Men såg du ungefär vart den dök då? Vi var ut här mot... Nu ska vi se om vi kan hitta oss en liten orre här då på den här lilla myrbiten. Hade varit bra om man hade haft en hund som inte har sprungit iväg. Ja, men vi kör väl en skallgång. Det går 5 meter brett. Jag tyckte jag såg den här myrkanten liksom. Den gick mot den. Nej. Den lever fortfarande. Här, kom. Den lever fortfarande. Var är den då? Ja, vi är osäkra på om det var fågeln jag sköt på som lyfte här. Men Luckis var väldigt intresserad av det som är, det här trädet här. Och där den lyfte. Det känns som att det skulle kunna vara att det var blodbär. Men den flög in i skogen som är framför oss här. Och är den skadad då borde den inte orka så långt in i skogen. Så vi gör ett försök där. Svårt att veta när jag lyfter den. Till synes oskadad fågel för den platsen man tror att den som dog gick ner liksom. Kan ju vara en annan fågel, det vet vi inte. Hej, välkomna. Nej, vad synd. Alltså det var ett sånt perfekt läge. Ja, det var det verkligen. Jag trodde absolut inte vi skulle se några fåglar. Ja, men det trodde jag ändå. Ja. För de brukar göra ett streck sådär. Så jag trodde det skulle hända. Ja. Men sen att jag slarvade bort det totalt, det var ju inte... Ja, för det var verkligen hagelhåll. Ja, verkligen. Vi kanske sköt lite tidigt. Nej, jag tycker inte det. Alltså för att för att alltså... Jag tyckte första skottet var bra. Ja, det tyckte jag också. Tydligen inte. Nej. Förbannad. Ja, vi får träna lite mer. Jag hade ju inte laddat om heller. Alltså... Nu har jag en viktig, helt normal fråga. Om ni skjuter bom, som jag precis gjorde i den här filmen. Hanterar ni också det helt normalt genom att gå ut, bygga typ en slamplåt, provskjuta alla ammunition ni har och bryta ner liksom saker i molekyler för att se vad som gick fel? Eller är ni helt sinnessjuk och bara liksom antar att ni hade övat för lite och det var ert fel? Det är bättre att köra antingen bara papper, byggpapp, det har vi också med i och för sig. För att sprayfärgen. Alltså, om man har burkfärg, då får du skitbra täckning och det går skitfort. Alltså typ roller, då går det jättebra att spraya på en eller måla på en sån här slamplåt. Okej, nu ska vi se då. Okej, platsen jag står på nu, det är 22 meter till måltavlan. Nu kommer jag börja med skottet jag körde i morse. Det är Normas 4, 36 grams. Och nu är det någon som tänker, Joel, vart tog rödpunktsiktet vägen? Och det stämmer, jag tog av det igår. För att vi har ett annat projekt som kräver det här siktet just nu. Och det motiverade jag med att jag har skjutit många andras hagelgevär i år. Erikas, en kompis och en kollegas. Kollegan kan få vara kompis också om han vill. Och det har gått svinbra, jag har skjutit bättre än dem med deras gevär. Utan rödpunktsikte. Så, tog av siktet igår. Kolven har jag anpassat sedan tidigare efter mig. Gick upp. Spången ser ut som det ska göra, som det alltid har gjort innan jag satte på rödpunktsiktet. Och så var det bom i morse. Men det kan ha varit bara järnspöken.
Så nu tar vi och testar. Jag siktar på det borrade hålet i plåten. Se. Nu glömde jag skyddsglasögonen. Jag har med glasögon. Fel av mig, de ska ta på. Men det var bly i alla fall. Det studsar inte lika mycket på stål, men det studsar. Då ska vi se. Katastrofal spridning ska jag säga. Katastrofal. Kolla på det här. Här ryms det en orres vitala organ. Här ryms det en orres vitala organ. Här ryms det en orres vitala organ. Okej, så den choken var inte bra till den ammunitionen. Så här får man inte göra. Så här. Jag vet att det är många som gör så här. Många köper hagelskott och går ut och jagar direkt. Köper, men jag ska ha 3 år för jag ska jaga gäst till exempel. Och går ut. Men det kan se ut som skit. Alltså mitt hagelgevär. Jag har funderat länge på att köpa en ny chok. Jag har 3 choker, men jag funderar på att köpa en eftermarknadschok. Ja, okej, det såg ju dåligt ut då. Det kan ha varit orsaken. För jag tyckte att skotten kändes bra liksom. Nu ska vi se det här då. För nu har jag bytt chok sedan dess. I somras när jag jagade kråka, då körde jag med de här 7,5 bly 24 grams till 28 grams. Jag har bägge två. Ska se hur de går. Men för i somras körde jag med den choken sitter i nu. Så det är den träffbilden som jag sköt många fåglar med i somras. Sen satt jag i full chok i med den här versionen och sköt massa bom också. Det som jag kan se är att jag tycker att inskjutning, alltså kolvanpassningen, spången, träffbilden ligger rätt mot vad jag siktar i alla fall. Sen ska jag göra rätt anläggning såklart när jag skjuter. Ja, men här har vi en betydligt bättre träffbild. Den här spridningen skulle jag vilja ha på skogsfågel. Ni ser här ryms det inte en orre någonstans i den här träffbilden. Så vem vet, det hade kanske funkat bättre att köra med den här ammunitionen i morse än med 4 som jag körde nu. För det var verkligen inte bra spridning på dem. Alltså choker och hagel, det är en magi hörni. För att om ni har låga laddningar, alltså kulvikten, alltså storleken på haglarna, det är siffrorna. 1, 3, 5, 6. Sen hur många gram det är hur tung laddningen är. Och ju tyngre laddning, desto långsammare laddning. Alltså, ju mer vikt, desto långsammare går om det inte är avsvärt mycket krut bakom då. Men det är sällan det. Ju mer vikt det är i patronen, desto långsammare går den, punkt slut. Och ju långsammare den går, desto mindre chok blir det. Ju fortare det går, desto hårdare packas de ihop av choken. Så en improved modified chok till exempel med en snabb laddning kommer kanske gå upp mot en halv motsvarande. Och det är därför som man ofta pratar om att man ska ha snabba laddningar när man skjuter gås och sjöfågel och sånt där. Att man snarare ska köra 28 grams ammo än 36 till exempel. För att det är farten som gör att jag får en bättre träffbild. Less jag blir. Ja. Nu har vi testat, nu har vi en slamplåt, nu kan vi göra bättre ifrån oss i framtiden. Fantastiskt fin dag idag så jag tänker låta bärplockarna plocka bär i fred nu. Så jag skjuter bara 2 skott. Tack för att ni kollar på Hunting Family. Om ni undrar varför det tar så lång tid innan jag får ut filmer så är det för att det sker så mycket bakgrund. Alltså jag tror vi har 5-6 filmer på gång parallellt nu. Och min lilla potatiskärna klarar inte riktigt av det. Så att det kommer snart. Jag ska bara lyckas redigera ihop allt. Vi ses i nästa film. Hej då!